de situationer som uppstår här i pjäsen och också i verkligheten när man gör såna här nedskärningar, de kan bli väldigt komiska just för att de är så koko, besluten är så koko. Och det gör också att publiken i en teatersalong avslöjar taskiga politiska beslut, helt enkelt. Om man går och tittar på den här föreställningen så är förhoppningen att man ska ha väldigt roligt, man ska ha en väldigt trevlig kväll. Man ska skratta och man ska kanske sätta skrattet i halsen. Shit, är det så här det är i verkligheten? Aj då, det hade jag ingen aning om. Eller, det hade jag aning om. Det här måste vi göra någonting. Nu när färre ska göra mer, blir det oftare fel. Var god dröj. Premiär 29 februari på Norrbottens teatern.